Ja, Linus, klar alltså nu för Indy Lights presented by Cooper Tires, det sista steget på den amerikanska formelbilstegen mot kungaklassen Indycar. Berätta vad den här chansen betyder för dig. Det betyder otroligt mycket och dels just nu så är det väldigt mycket glädje såklart att kunna få presentera det här och göra det officiellt. För det har ju varit mycket hårt arbete just bakom kulisserna och försöka få alla bitar på plats och som det alltid är inför nya steg. Men speciellt när man börjar komma upp på den här nivån som du säger, det är ju sista steget innan Indycar och kungaklassen. Så det känns otroligt bra att kunna få presentera det här och göra en rejäl satsning och försöka vinna det här mästerskapet nu. Och på så sätt så får vi se vart vi hamnar därefter. Men otroligt glad och taggad på att få börja tävla och ser verkligen fram emot första racet. Ja, Linus, du vann ju Formula Regional Americas i fjol i tämligen överlägsen stil, får man säga. 15 av 17 race tog du hem där. Hur har arbetet sett ut sedan dess för att säkra den här sitsen som nu kan presenteras i Indy Lights? Det har ju varit såklart mycket hårt arbete som det alltid är under vintern. Men i och med att vi vann mästerskapet så vann vi även ett scholarship från Honda och HPD för att stötta mig då inför Indy Lights-säsongen nästa steg. Vilket har gjort, alltså det har ju lättat och hjälpt mig otroligt mycket. Men det är ju fortfarande väldigt mycket jobb att försöka identifiera rätt team så att du hamnar i ett professionellt team där du vet att du kan vara med och slåss om både vinster och mästerskap och även försöka göra en så bra satsning som möjligt utav det. Så det är som sagt alltid väldigt mycket hårt jobb under vintern och mycket, mycket fokus och planering och försöka få alla pusselbitar på rätt plats. Men som sagt, extremt glad att få kunna presentera det här och göra en riktigt bra säsong. Ja, och du gör ju det här steget ihop med samma team som du tävlade för i fjol, Global Racing Group, men i en liten ny konstellation där det här teamet slås ihop med HMD Motorsports, som ju intressant nog var era huvudkonkurrenter i fjol. Du får David Malukas, som var din titelkombattant i Formula Regional Americas, som din teamkamrat i den här nya konstellationen, där även Benjamin Pedersen, som är son till Christian Pedersen för övrigt, din teamchef, kommer att ingå. Det här är ju förare som du är bekanta med sedan tidigare och team som du är bekanta med sedan tidigare. Vad tror du att ni kommer hamna i dynamiken i den här teamkonstellationen under säsongen? Det får väl vänta och se hur det utspelar sig, men jag tror i alla fall med tanke på den erfarenhet som vi hade ifrån varandra förra året så tror jag att vi kommer kunna komma ganska bra överens. Vi hade en väldigt avslappnad och bra relation förra året. Självklart så var det tuffa fighter på banan, men även när vi var off track, så att av banan, så funkade det bra mellan oss alla. Och Benjamin speciellt, så eftersom vi var i samma team de första tre racerna som man gjorde, eller två racerna som man gjorde med oss. Men så jag tror att det kan bli bra. Som sagt, det är ju spännande. Jag säger så här, det är inte bara nya teamkamrater utan det blir nya konkurrenter generellt som man får då titta lite på och lära sig om. Men i slutändan så är målet densamma och det är att vinna. Vad vet du idag om konkurrensen i Indy Lights så som det ser ut? Det här ser ut att på förhand kunna bli en av de starkare Indy Lights-säsongerna som vi har sett de senaste 5-6 åren på pappret. Vad vet du själv om den konkurrens som väntar? Ja, alltså vi får se. Jag har inte sett någon officiell startlista än, men det är såklart, man har ju hört lite rykten och de som har bekräftats so far idag är ju inte några namn som man ska underskatta på några sätt och vis, utan jag tror att det är många som går in med lite erfarenhet, speciellt mycket från banorna och så vidare, men även alltså, tidigare erfarenhet från Indy Lights, för eftersom mästerskapet blev inställt förra året så vet jag att det är några som kommer försöka göra sängen i år istället då. Vilket såklart, de gjorde alla tester och var förberedda för att göra det förra året och då kommer ju de bygga vidare på det momentum i år, medan sen själv som kommer in som rookie har ju lite att lära. Men som sagt, det funkade ganska bra för oss förra året också. Jag vet att det är en stor utmaning det här året, inte minst att det är en helt ny bil, men det är även mycket nya banor och självklart så slängs det ju in både nu med stores och valer och så vidare. Så det kommer bli väldigt, väldigt spännande och det ska bli intressant att se också hur jag tacklar det personligen. Kalendern blir ju naturlig att följa upp i det här läget. 10 deltävlingar, samtliga som supportklass då till Indycar på Indycar-plattformen. Bara det är en stor sak förstås. Men majoriteten av de här banorna som du säger, de blir nya för dig i år. Förra året så var alla banor nya för dig, det gick ju bra. Men premiärbanan, Barber,
där tävlade du faktiskt i fjol och där har Indy Lights premiär i början av april. Vad säger du om kalendern i helhet som också inkluderar en ovaltävling, vilket du är helt ny på? Precis, jag tycker kalendern ser väldigt intressant ut. Det var ju som sagt snack om att vanligtvis så är det väl ungefär två ovaler som Indy Lights har. Nu var det bara en, om det är en fördel eller nackdel till mig, det får vi väl vänta och se. Men generellt så ser det ju väldigt spännande ut med tre stadslopp och så en oval och så sex stycken vanliga racebanor om man vill säga så. Lite extra kul att kanske få börja på Barber, för det var faktiskt den favoritbanan som jag hade från just förra säsongen. Så det känns bra att komma till en bana som jag i alla fall vet hur den går. Jag har kört på den och faktiskt vunnit på den tidigare. Men det kommer ju såklart kännas väldigt annorlunda när du kommer dit i en annan bil. Men det ska bli spännande. Kul att få återkomma till stadslopp också. Det var någonting som jag hade saknat från förra säsongen. Du har ju faktiskt testat Indy Lights-bilen under ett par dagar under vintern här. Hur skulle du beskriva den och hur den är att köra? Kul, snabb. Ja, men det är ett väldigt stort steg gentemot den bilen som jag körde från förra året. Redan, helt ärligt, redan direkt när du åkte ut ur depån och fick prova och köra full gas bara på en raksträcka för första gången, så kom det nästan som en liten chock, för det som sagt, det är ju ändå 450 här igen och den väger ju 630 kilo. Så det är rätt mycket hästkraft per kilo och samtidigt väldigt mycket downforce på den. Och jämför man med den bilen som jag körde förra året som var ganska tung och kanske inte hade lika mycket downforce, så var det definitivt ett steg man var tvungen att ta. Men i slutändan så det kommer naturligt till en också om man får ett par varv i bilen och man hittar ju gränserna ganska snabbt. Men den var riktigt rolig och det krävdes en liten annan körstil. Men jag kände mig ganska bekväm väldigt fort, så det var skönt. Någon särskild bana på kalendern som du är särskild spänd inför att få besöka? Ovalen går inte att undvika. Jag tror att det kommer vara den största utmaningen och den som jag kommer lära mig mest av, tror jag. Just eftersom jag har aldrig någonsin kört på en oval tidigare. Närmast jag kommit är ju en simulator, så det ska bli spännande att se just hur det känns att köra ensam på en oval, men sen tror jag att det kommer bli verkligen spännande att se hur racerna är på ovalen. Eftersom det är ett helt annat tänk, en helt annan strategi än vad man kanske gör på en vanlig bana eller ett stadslopp. Så det är nog den största utmaningen som jag kommer ställas inför i år. Och även den som jag nästan ser fram emot mest också att få prova på. Eftersom det är ett helt nytt element för min sida på racingdelen. Ja, spännande minst sagt. Och i potten Indy Lights så ligger faktiskt i år en utökad prisuppsättning där vinnaren av mästerskapet är garanterad tre starter i IndyCar till 2022, varav en är Indy 500. Och dessutom så ligger det tester i IndyCar i potten för topp tre i mästerskapet. Vad säger du om dina förutsättningar för att kunna vara med och slåss där uppe om de här priserna helt enkelt? Ja, först och främst är det jättekul att det här är ens liksom möjligt, att det finns den möjligheten för vinnarna av mästerskapet och även de topp tre förarna i det. Så väldigt bra initiativ, och det är det jag tycker den amerikanska racingmarknaden gör så väldigt väl. Men jag ska inte ljuga, jag menar, målet är ju att gå in och vara med och slåss som ett mästerskap. Och det får vi se lite, som du säger, på papper så ser det ut att bli ett väldigt tufft mästerskap, men det är samtidigt där man vill vara och slåss mot de bästa, och jag tror utan tvekan att det är där vi platsar. Så vi får väl se när säsongen väl sätter igång, men målet kommer ju vara att försöka slåss om både vinster och i slutändan ett mästerskap.